Strax började den ringa igen och hon såg Armandos namn blinka i displayen. Hon satte på musikspelaren i datorn och tryckte upp volymen. Smäktande countrymusik på landets eget språk fyllde kontorsrummet. Lucia lutade sig bakåt i stolen och blundade och sjöng med i den välbekanta sången. Mark knackade på dörren men fick inget svar. Han öppnade försiktigt och såg distriktspolischefen sitta bakåtlutad och sjunga högt till musiken som flödade i rummet. Han tog henne lätt på axeln och hon studsade upp från stolen. Har jag inte sagt att du ska knacka? Sa hon surt. Kinderna blev röda. Utan ett ord sträckte Mark över badlakanet som konstaplarna tagit med från Cabosal. Fan att han skulle komma just nu. Lucia snyftade till. En jävligt seriös polischef man är. Hon fick syn på strandsandalerna på golvet och började fundera. Några förmåner ska man väl ha när man står ute i den här gudsförgätna hålan. Och den jäveln kunde väl knacka åtminstone. Kapitel 7. När Lucia gick hemåt hade solen redan börjat gå ner och stora partier av bergssidorna runt byn låg redan i skugga, medan solstrålarna fortfarande flödade på bergstopparna och över byns lilla torg. När hon närmade sig snabbköpet tog hon upp sin mobiltelefon och ringde Alicia och hörde efter om hon skulle handla något. Skynda dig bara hem, Lucia. Maten är redan färdig och telefonen i din lägenhet har ringt hela eftermiddagen. Armando. Lucia kände hur paniken växte. Det var som om en kniv vreds runt i hennes gamla känslomässiga sår och hon drog sig till minnes hur hon hade förutmjukat sig och ringt, bönat och bett honom komma tillbaka när han hade övergivit henne.